skapa ett grymt Roblox-spel. Undvik dessa 5 vanliga misstag. Häng med så visar jag hur du gör ditt spel bättre. Misstag nummer 1. Spelet är för lätt eller för svårt. Om spelet är för lätt blir det tråkigt och om det är för svårt då ger spelarna upp. Testa spelet själv och låt andra prova så att balansen känns bra. Misstag nummer 2. Seg och laggigt gameplay. Ingen vill spela ett hackigt spel. Se till att använda bra skript och optimera spelet så att det flyter på utan lagg. Misstag nummer 3. Fixa dina fel i ditt skript. Alla gör misstag och det är helt okej. Ibland när du spelar ett spel märker du att det inte fungerar som det ska. Kanske rör sig inte knappt som den ska eller så kraschar spelet. Och för att lösa det här måste du kolla på felmeddelarna som Roblox Studio ger dig och fixa dem. Det är som att vara en detektiv och leta efter ledtrådar. När du fixar felen kommer ditt spel att bli mycket bättre. Glöm inte att prenumerera och gilla den här videon och lämna en kommentar om du har sett så här långt. Skriv kalasbåt om du har tittat så här långt in i videon. Misstag nummer 4. Använd olika metoder. Testa nya idéer. Att alltid använda samma sätt att göra saker på kan göra spelet tråkigt och långsamt. Tänk om du bara kunde spela samma nivå i ett spel hela tiden. Det skulle bli trist, eller hur? Så i Roblox Studio finns massor av sätt att göra saker på. Du kan testa olika sätt att skapa objekt och du kan lägga till funktioner och skriva skript. Det är som att prova på olika sätt att bygga ditt Lego. Ibland får man bästa resultatet om man testar något nytt. Misstag nummer 5. Ge inte upp. Fortsätt kämpa. Här är det största misstaget av alla. Att ge upp för tidigt. Ibland känns det som att allt går fel och du vill bara sluta. Men vet du vad? Alla stora Roblox-spelsutvecklare har samma problem. Men det gav inte upp. Så när det känns svårt, ta en paus, tänk om och prova igen. Tålamod är nyckeln till att skapa ett riktigt bra spel. Flyt lugnt!